Hallå där, tack för att ni tittar in. Och ni som inte följer mig och är nya till den här kanalen, snälla subscribe, det betyder jättemycket för mig. Det ser ut som det gör, marklyft idag. Och jag planerar att det går riktigt tungt. Hur tungt, eller till och med kanske PB-tungt vet jag inte. Man vet aldrig hur det känns. Min sambo fick köra massagepistol på mig i ryggen, jag har varit lite stel och sådär. Så vi får se om det lossar under uppvärmningen. Jag tjatar alltid om höftböjare, börjar mjuka upp på dem, så jag kommer börja med mina utfallssteg. Kanske dra lite latsdrag och sådär, men vi ses när jag är tillbaka vid den här stången och börjar dra mark. När man är uppe på riktigt svintunga vikter så har jag ibland känt att till och med fästena till bröstmusklerna börjar knaka som en torr disktrasa. Så det är inte jättedumt att försöka arbeta upp sin rörlighet innan man börjar dra. Med en pinne är det jättesmidigt. Så att det här att man ska dra axlarna bakåt för att stången ska följa kroppens mitt så bra som möjligt underlättar då. Man vill inte hamna här för att man är stel. Så jobba upp lite rörlighet. Kompressionsstrumpor hela vägen upp idag. Värmen här inne på max, jag ska börja svettas. Det är faktiskt viktigt. Så glöm inte uppvärmning och rörlighetsträning. Känn av var det tar emot. Vart ömmar det? Vart är du trött? För då får man ju reda på vilken kroppsdel som inte hänger med som man måste fortsätta nöta på, stretcha eller värma upp och så. När jag har planer på att dra tungt, då blir det ganska stora hopp i vikter då. 40 eller 50 kilo i taget. 2-3 typ. Så att man sparar på energin. Jag använder figure 8-remmar. Men det här är sista passet jag kör med dem. För att på Sveriges råaste så är det inte tillåtet. Arnold Classic-regler. Fördelen är att man vinner lite mer dragväg. Man kan släppa ut stången längre ut på fingrarna. Utan att greppet på något sätt kan lossa. Så de är bekväma med dem. Men det finns väl några nackdelar, men nu har jag valt att köra med de här. Varje vikt blir lättare om du går in bestämt och behandlar stången som att det redan är 200-300 kilo på. Latsdrag. Brukar även dra lite av sidorna så här. Knakar lite här och var. Jag tror det är åldern. Inget tungt, bara kontrollerat. Aktivera latsen. Så, nästa vikt, 170. 171 faktiskt. Viktlåsen väger ett halvt kilo styck. Så hittills har vi ju höjt 50 kilo i taget. Easy peasy. Idag så bjuder jag på hud. Fick hjälp med rakningen av ryggen igår, så kan
kan man lika gärna visa upp sig. 201 på stången, så vi går dit bort. Och jag drar det här utan bälte också då. När jag drar på bältet varierar lite hur lätt eller tungt det känns då, men än så länge har det inte varit några svårigheter, så 201. Nu blir det nog 2.20-2.30 nästa. 2.41 på stången då. Jag pekar ut tårna för att kunna trycka ut höften lättare. Ben 2. Nästa känner jag bälte kommer bra till hans. Och i bältet på då, som sagt. Jag börjar ju ändå bli ganska mycket vikt. Vi tjockisar använder ju såna här neoprenbälten under, så inte fläsket kläms av den här då. Får man värsta, jag vet inte vad ska jag, sugmärken. Knitmärken. Jag vill ha bältet så att det är lite högre upp på ländryggen, men går diagonalt neråt, för att man drar igenom mer luft i magen än i lungorna för att få buktryck. Annars man fel kan du göra 15-20 kilo. Nu åker magnesiet på 301 kilo på stången, magiska gränsen. Väldigt bra för självförtroendet om det lyfts upp lätt. Och vet man att man är i slag, det är mycket mentalt. Så jag hoppas på det. Kom igen nu. Jag
Yes. Satana. Lätt. Ja. T40 igen. Det är fortfarande uppvärmning. Ja, jag har vilat 6-7 minuter sen sista lyftet. Och tidsintervallen blir bara längre och längre. Hur tyngre det blir. Du får klappa med händerna som man ser hur häftigt det är. Ja, det är. Snyggt. Och lite kattpiss på det. Yes. Upp. Snyggt. Läs nu. Hur mycket var det på? 381. Där har du. Yes, kom igen. Get. Sitt där. Ja, kom igen. Kör vi. Ja. Yes. Upp. Bra jobbat. Gud alltså. På mig nu finns det 400. Ja, det gör det absolut. Jag får nog dra lite råaste. Ja. Annars måste jag vänta ytterligare 12 dagar. Mm. Och... ja, det var det. Fy fan. PB får ni se på råaste. Jag drar det som behövs för att vinna. Oavsett vad den där Bosnien drar. Landsförrädare. Jag glömde bort att det var nog på min senaste video om jag skulle böj, så fick jag en sån här request att vore kul att se en rundtur på gymmet. Så jag tar det efter hur jag klippat då. Det ser ut så här. Vad ska man säga? Fikabordet, alla pokaler. Ljudsystemet styrs härifrån. Kylskåp som inte funkar just nu. Och
Här har man alla skydd och grejer man tar på sig. Myssoffan. 54 var det egentligen. Och en riktigt trevlig vikingpress. Som min pappa har byggt. Bakom den ligger en T-bar row. Som ingen använder. Jo, Jackie Boy har kört den några gånger. Och en sälrodd. Det snackas massa om sälrodd. Så det är bra att ha en sån. Porrbelysning. Bra att ha. Lite äldre maskiner om man vill köra sittande rodd, triceps, vad som helst. Lyfta podium. Det här latsdraget ska göras om till en sittande rodd. Så vi har en rejäl magasin. Och vidare här så har vi en riktigt bra latsdrag. Det står till och med där om att det vet vad det är. Svetsen är framme. Kim där borta ska ta tag i det snart. Lite hemmabygge hantlar. Riktigt så här häftiga fyrkantiga. Som inte rullar iväg. Det är en fördel. Lite kettlebells. Jag hänger inte så mycket här om jag ska vara ärlig. Här hänger man av sig. Skor. Gummiband. Uppvärmning. Soptunna. Och pant. Får man inte glömma. Här är loadinghörna. Vi har massa säckar. Jag har inte spår på vikten. Men det finns riktigt tunga även för mig. Till ljudsystem. Bra, det är bra att ha. Vad heter det här nu? Power rack. Jättebra att ha. Snedbänk. Bra att kunna hänga. Man kan använda gummiband om man vill ha resistans på vägen ner, på vägen upp. Och här har vi en sån här. Det här är en kopia på sån här IPF bänkböjställning. Så den där bänken som ligger där kan man ju lyfta i här då. Och vikla upp dem här tillbaka. Jag älskar den här. Den har också min farsa gjort. På ett tag. Här. Olika skivstänger. Olika greppredskap. Det finns grippers. Husaffällssten. Man lägger vikter i den. Vi har så här gamla vanshjul som man trär på skivstången när man vill köra kronlyft. Och de här grejerna här monterar man på powerracket och lägger in en skivstång för att köra bilmarklyft, som vi kallar det i Strongman. Det är lite olika stockar, skivstänger, Apollonstång, hexbar, lite smått och gott sådär då. Stenpodiet. Och stena till det såklart. Manlig höjd. Det står där. Det här stenpodiet är gjort av takbalkar. Den här väger 600-700 kilo. Den är riktigt överdimensionerad om man säger så. Och här tvättar man av sig då med stenklister och allt sånt där. Det finns lite fett och klister och värmare och sånt där då. Förutom viktskivor överallt och däck. Jag har mer däck, men de finns i förrådet. Om man får mycket däck på ett gym luktar allt gummi. Det är inte nice. First hyper. Sån här grej som man hoppar upp på. Och sen svingar. Tränar ländryggen. Riktigt bra rehabövning. Monsterhantlar. Där har vi en. Och de hänger alltid här. HF Fitness, de har sponsrat med massa grejer, släder, frame, lite som Farmers men allt sitter ihop, unwritable. Jag har bockar för att köra knäböj till olika Farmers och väskor. Där är Veronikas ok som hon tog med sig från Skåne. Och mitt gamla ok. Du sa knäböj på dem. Knäböjbockar, ja. Är det det? Mm. Är det inte... Vad heter den nu?
Kronlyft. Så heter det. Det kan man också ha. Men i strongman så kör man ju knäböj ner till bockar. Just det, att de står upp så. Precis, och det kommer ju på råsta. Så de kommer ju användas flitigt nu. PB-tavla. PMS-tavla. PB. Ja. Det. Rätt många som är här nu och gymmar. Ja. Vi har fått in en del medlemmar. Och som sagt, vad har vi glömt? Nej, det var men om det är sin helhet, det kommer ju in nya grejer när man har råd att köpa in. Och när vi får in mer medlemmar som vi har gjort nu så finns det alltid mer pengar att köpa roliga saker för. Så att det händer något hela tiden. Så tack för att ni kollar, glöm inte att följa mig och likea videon gärna. Det var det för idag.